Hej allihopa, välkomna tillbaka till min kanal. Jag hoppas verkligen att ni har haft en superbra dag idag, som vanligt. Idag har jag tänkt att göra ett haul. Det här skulle bli en shoppa med mig, men jag kommer inte få plats med shoppa-delen, tror jag, i och med att jag har ganska mycket saker. Och jag tänkte att i framtiden så tror jag att jag kommer göra shoppa med mig, men jag ska försöka att inte handla någonting. Jag tänker att det blir en shoppa med mig med en twist, att jag bara går igenom, att vi typ diskuterar lite, pratar lite om vad som är nytt, vilka trender som kanske kommer. Mest för att jag känner att jag hinner liksom inte använda det som jag köper i de här videosarna. Och jag köper ju inte för att jag måste, utan jag köper ju verkligen för att jag vill. Men det blir ingen live shopping del idag, utan jag gör ett gammalt klassiskt haul där jag visar er vad jag har köpt. Alltså det här är saker ifrån liksom när jag spelade in videos sist, vilket var i början på året. Så de här, vissa grejer alltså, har legat här hur länge som helst. Och är det så att du är ny på min kanal, välkommen, jag heter Josefin. Jag utbildar makeupartist och utbildar andra till att bli det på min makeuputbildning.se. Kan lämna en liten länk nedanför. Och är du gammal gamet och har varit med mig ett par år, eller ett tag i alla fall, välkommen tillbaka till både dig och till mig. Det var ju ett tag sedan jag laddade upp det. Men jag hade tänkt att jag skulle ändra lite på sig nu. Hur som, jag hade tänkt att jag bara plockar grejer ur min korg här. Och vissa grejer kommer jag gå igenom snabbare än andra. Jag har också massa hårvård som jag har köpt. Men jag tänker att jag dissar den faktiskt, den står kvar inne i duschen. Det här är en av de nya sakerna fast ändå gamla. Jag har ju kört Morphe Continuous Setting Mist tidigare. Och det här är, den enda skillnaden är att det här är en jumboflaska. Det är en jumbo-variant i alla fall. Och min gamla håller på att ta slut. Och brings me back alltså. Och nej, har jag fått en med trasig mister? Jag ska testa några fler gånger så får vi se. Men i alla fall, jag ska se om de har någon ny. För mina andra brukar vara klockrena. Så att det här är nog bara ett måndags ex om det är så. Men det här behövde jag fylla på med. För att jag har rensat ut ganska mycket nu. Och därav har jag ändå rättfärdigat vissa av de här köpen. För att jag har rensat och slängt. Jag har sålt saker som är oanvända och nya. Och jag har även gett bort massor. Jag har inte så mycket kvar. Alltså faktiskt. När man inte fyller på makeup och använder makeup lika mycket längre. Då är det inte så jäkla mycket kvar sen. Jag har hunnit testa de här också alldeles nyss. För jag tänkte att jag skulle vara fabulös. Och är det därför jag inte har någon mascara på mig. Men, alltså, jag vet inte varför det här aldrig funkar på mig. Det här är i alla fall Ardell's Naked Extensions Hemma Lash Extension Kit. Ska hålla upp i 2 veckor. Man får med lim och en remover. Så får man med en tweezer. Ursäkta, det står på engelska här. Vad heter det? En sån här klämmare, vet ni. I alla fall. Och är det en bananfluga som sitter på min lampa? Då får jag en psykos. Gud, det är så mycket bananflugor här hemma. Så jag vet inte. Och jag vet inte var de kommer från. Jag städar som ett djur, alltså konstant. Hur som, man får även med fransar. Och de ser jättefina ut. Alltså supertaggad var jag på de här. Men varför vill de inte fästa på mitt öga? Jag kunde dra bort allihopa. Och så står det att jag ska hålla upp till 2 veckor. Hur som, jag ska testa dem igen. Jag tänker inte dissa dem direkt. Utan jag vill verkligen testa dem. Och se hur de är. Och om jag kan fästa dem på något annat sätt. Jag kan passa på de här. Jag är också supertaggad på. De här är också från Ardell. Det här är deras nya Active fransar. Alltså ser ni hur fina de är. Med super 3D men ändå lite lätta. Det där är de första som heter Fiscal Semi 3D. Och sen har vi de andra som heter Gains. Det finns ett tredje par men de köpte jag inte. De tyckte jag såg lite långa ut för mig. Sen har vi ett lim också. Och det här ska vara vattenresistent. Sweatproof, longwear. Och de här franskarna ska liksom... Franskarna, så här. De här fransarna ska liksom vara active wear fransar. Jag tänker så här lite träningsfransar, men det är inte direkt som att jag sätter på mig fransar när jag ska träna. Så att jag tänkte mest att de där kanske kunde vara bra för rinnande ögon, ursäkta. Den sista Ardell-produkten jag inhandlade mig och fick hem idag. Det här är Ardells Heated Curler. De har haft den innan, har jag för mig typ. I början när jag började på Kickstarter 2015. Vad är det? Jag tror det. Men sen utgick den och det har inte kommit någon efter. Jag tror att den här kan vara bra. Det kändes bra. Men jag måste ju säga att känns inte det här som att den här skulle kunna ha tillhört min mormor. Alltså förstår ni hur jag menar? Just den här plastiga typ lite gulvita plasten. Typsnittet och
den här lite mintgröna grejen. Är inte det lite mormor över det eller? Den här ska jag testa. Jag tror jag försöker testa och göra en first impression i en video. Mest bara för att det är roligt. Jag har taggat upp som fan på den här. När vi väl är inne på fransar så kan vi ju hoppa till mascara som jag köpte. Jag köpte två nya mascaror. Båda är bruna. Det här är YSL Lash Clash. Färg nummer 2. Unhibited Brown. Och det här ska ju vara den här Extreme Volume mascaran. Jag har testat den. Jag ska ärligt säga att jag älskar den. En spoiler. Jag testade den i en first impression video. Som kommer upp ganska snart. Och borsten är fantastisk. Volym, alltså jag vet inte ens hur de gör. Till och med jag som inte har några fransar får fransar. Färgen är superfin. Jag älskar den. Jag har ju, som ni vet, jätteproblem med att jag inte kan ha någon mascara. Som är vanlig eller vattenfast. De bara flakar eller ramlar av. Jag har gjort så här nu. Den här är inte ens vattenfast. Det här är en vanlig mascara. Och den funkar skitbra. Jag kör den på överfransarna. Och den här, Clinique Lash Power. I färgen Dark Chocolate på nederfransarna. Alltså typ den bästa kombon i mitt liv. Den här är ju en superliten borste. Och ni kan ju liksom se hur liten den är. Den kommer åt fransarna här nere. Så jäkla bra. Och det som är det bästa är att den här är vattenresistent. Den tvättas bort med 38 gradigt vatten. Så den löses inte upp av oljorna i mina hudkrämer. Den löses inte upp av tårar, när jag gråter av lycka, när jag ser fina saker. Jag älskar den här kombon. Den sitter skitbra. Och det är ingenting som liksom lägger sig här uppe, det är inget som lägger sig där nere. Skitbra. Jag vet inte vem jag tror att jag är. Som att jag ska börja använda lösfransar, hejvilt. Men jag köpte de här från Flair. Det här är deras Foaming Lashes, Effortless Eye heter den. Och det jag gillar med dem är att de är så himla effortless. De är ganska små, de är korta. De är lite 3D de här, eller de är ganska mycket 3D de här också. Jag tror att de här kommer se naturligare ut på mig. Jag har ju ganska små ögon och ganska, nu har jag ganska långa fransar själv. Men jag har inte utseendet som passar i massa makeup, har jag insett. Till exempel Margareta Gräs. Hon har de här fantastiskt stora ögonen och mycket space upp till ögonbrynen till exempel. Hon passar skitbra i färgglad makeup. Hon har de färgerna på något sätt. Mörkt hår just nu. Det är någonting som gör att hon verkligen kan pull that shit off. Och jag kan inte. Hur mycket jag än försöker. Det är samma sak med den här typen av frans. Jag tror att den kan bli lite mycket på mig. Jag tänker att jag ska testa. Alltså hur fina är inte de här? Det här är också från Ardell. Deras Lash Contour Center Volume Dramatic Eye Opening Effect. Och det är det jag tänker att de kanske kan göra. Att de liksom kan öppna upp mitt öga lite grann. Här har vi en tom puderpuff. Den har jag då inhandlat. Och använt. Så varför den ligger här vet jag inte. Nu tar jag bara lite här. Så taggad. Det här är Lancôme's Priming Serum. 24 timmars återfuktande smoothing primer. Med 1% hyaluronsyra och niacinamid. Niacinamid gör ju att huden ska se jämnare ut. Den förfinar texturen och förfinar stora porer. Man svimmar av den här fina förpackningen. Inuti finns en spegel. En liten spatel som jag tappade. Och här ska vi se. Här inne har vi primern. Alltså så tillfredsställande. Och nu tog jag upp lite på spaten här. Nej men wow. Är det en matte glowy primer? Eller är det en matte glowy primer? Här ska verkligen vara bra har jag hört. Jag hoppas att den här är skitbra. Jag återkommer med den i en first impression. Och som sagt, jag har faktiskt spelat in 2-3 videos. Så att nu är jag lite preppad. Nu kommer jag inte bara med ett haul här och inga andra videos. Utan jag har faktiskt spelat in ganska mycket nu. 2 foundations ska vi se som jag har köpt. Det är Smashbox nya foundation. Det här är färgen LN10 eller L10N. Det är den ljusa foundationen av The Two som jag köpte. Och även denna kommer jag testa i en first impression. Det här är en 16 timmars Color Truer foundation. Den innehåller både hyaluronsyra och adaptogener så att den liksom ska se fantastisk ut på huden helt enkelt. Den ska ge en radiant matte finish. Den är medium till fulltäckande. Alltså jag har hört att den här ska vara sjuk i huvudet. Och Smashbox brukar inte
göra mig ledsen. För det andra foundations som jag har hunnit tjuvtesta. Och total, alltså jag älskar de här foundationsen. Det här var typ ett av de bästa släppen i år. Och det kommer från Isadora. Det är deras Wake Up Glow Foundation. Med hyaluronsyra och vitamin E. Jag har köpt dem själv. Jag vet att de här gick ut i massa pressutskick. Men jag får inte pressutskick från Isadora så mycket längre. Det här är SPF 50. Den är vegansk. Jag köpte färgerna 1N och 5N. Som ni ser är de ganska olika. Men det är för att jag ska kunna blanda. Jag köpte även deras concealer. Den här har jag inte hunnit använda än. Det här är färgen 1N. Jag tänker att det här kanske är mer en vinterfärg. Jag köpte färgerna 3N och 9N. Och 9N har jag som bronzer. 3N har jag liksom under ögonen och så här i ansiktet. Så att när jag blir ljusare eller inte börjar orka smörja in med en brunta sol längre, då kommer jag köra med den här och blanda ut de två. De ligger här och jag kommer visa dem i en av mina videos med produkter som jag har använt väldigt mycket. För de har jag redan hunnit använda. Men jag tänkte att jag visar dem här ändå i och med att det är nyinköpta produkter från det här året och det är nyheter. Sen, de här har jag inte hunnit använda. Maybelline Superstay 24 Hour Skin Tint i färgen 36 och 055. Och nu ser jag ju för guds skull, det är ju typ skimmer i de här. Nämen! Uppbyggbar hudlik täckning, weightless feel, natural radiance, ja, svett, vatten och transfer resistant. Wow, ska sitta upp till 24 timmar. Det här var ju sweet. Sjukt taggad på att testa dem, jag hade glömt att de var här. Åh nej, nu ser jag att jag har fått fel. Men jag har slängt förpackningen och även testat färgen så att det är ju bara att köra på. Den här kanske kan funka till sen när jag vill ha lite mattare foundation. Det här är i alla fall Dior Forever. Jag bad om Dior Forever Skin Glow i butiken. Men jag fick den matta. Men det gör som sagt ingenting. Det här är 0N. Det är den absolut ljusaste som ni ser. Och det är typ det jag behöver. När det kommer till foundation på vintern. Det är nästan så att den typ smälter in i min hud nu. Och då är jag ändå brun utan solad. Men jag tvättar händerna mycket mer så att armarna. Så det är väl därför det jag är mycket ljusare där kanske. Att den ska sitta upp till 24 timmar. Den här hudvården ingredienser. De har gjort om förpackningen. Sen en ny foundation från Laura Mercier. Det är deras Real Flawless Weightless Perfecting Foundation. I färgen 3N1 Buff. Och nu inser jag att 3N1 Buff är någon som jag redan har. Av en annan foundation. Som är jättebra, men den är alldeles för mörk. Ska se om jag kan sätta lite här på armen. Jag kanske behöver en ljusare foundation, hörni. Wow, det här känns som serum. Nej men gud. Wow, den här var ju skitnice. Verkligen weightless feel alltså. Vilken fin förpackning by the way. Jag testar den tänker jag. Och är den bra så får jag väl investera i en ljusare färg. Det här är väl egentligen kanske en primer. Men den här från By Terry, det är liksom en mini-variant. Här är deras CC-serum Mini to Go i färgen 3 Apricot Glow. Jag tycker inte den här ser ut som en apricot. Jag tycker jag skulle mer säga typ så här yellow glow kanske. Jag har aldrig testat de här produkterna ifrån By Terry. Så jag är lite taggad. Det här är som en glowing base. Kom igen. Wow, kolla, det är som ett serum. Och okej, men jag ser lite aprikos. Den luktar ganska mycket ros. Det här är som ett CC, alltså en color correcting serum. Nu är jag med. Jag älskar color correcting produkter. Alltså verkligen typ det är mitt nya liv. Är därför att då behöver man inte ha så mycket annat. Den ska ge färgkorrigering, fukt, lyster. Ja, den här kommer nog vara super nice. Nice, nice. Och sen även den här såg jag häromdagen var ny. Tant Idol Ultra Rare Care and Glow Serum Concealer. Jag tog färgen 115C, antar att det är en kallare färg. Det här är nog den ljusaste tror jag. Ska ge 3 pluppar av 4 i täckning. All day hydration, natural skin glow. Lancôme brukar fan prestera när det kommer till förpackningarna. Wow, kolla. Den här kan nog vara riktigt nice. Den är som typ vatten nästan. Och lite rosa ändå. Där har vi den, jag vet inte om ni ser så mycket. Men den är lite liksom svalare i undertonen. Så jag tänker att det kan vara ganska nice för färgkorrigering. Hyaluronsyra och ceramider. 81% serumbaserad formula som stärker upp hudbarriären och ger fukt hela dagen. Sen så har jag faktiskt spelat in en full face av Fenty Beauty. I och med att Fenty Beauty är helt sprillans nytt på
på Kicks. Jag tyckte bara att det var jättekul. Jag har typ inte testat så mycket av deras produkter. Och det här är deras foundation. Eller det här är nog inte foundation egentligen. Det här är en blurring skin tint. I färgen 9 och färgen 1. Och sen så köpte jag även till 2 concealers. Och det här är för en 140 och sen 210. Det är deras Pro Filter Instant Retouching Concealer. Som sagt, jag har redan testat alla Fenty Beauty-produkter. Chef's kiss, alltså skitfina. Satt hela dagen, jätteimponerad. Den videon kommer, som sagt, skitimponerad. Det kommer fler produkter som jag tänkte att jag skulle visa lite snabbt. Om det är så att ni inte vill se själva tutorialen och bara kolla på haul till exempel. Jag plockar lite och då kom det upp en annan Fenty Beauty produkt. Och det här är deras All Over Glow Enhancer. Och det är färgen Taffy Topaz nummer 02. Jag blandade i den här i foundationen när jag använde den. Men den här kommer vara skitnice att ha som en typ no makeup makeup dag. För att den är som en geléformula och bara lägga som en highlighter. Frågan är om jag kan länka lite kanske här idag. Jag vet inte, jag har ingen spegel här. Den ger den här glow from within lysten. Och jag var jättenöjd med min makeup. Som sagt, när jag hade använt den här sist. En annan produkt från Fenty Beauty som jag har här. Det här är deras Liquid Kilowatt Fluid Freestyle Highlighter för en sidekick. Ska du välja mellan dem? Den här alltså, den är bättre. Det var någonting med den här. Jag vet inte som sagt om jag använder den på fel sätt. Men jag tyckte inte att den gav någonting. Den ser superglowy och jättefin ut i förpackningen. Men det är som att den blir liksom matt. Hänger ni med? Ser ni? Den bara blandas in och sen försvinner den på mig. Jag vet inte vad jag gör för fel. Det är lite skimmer men jag tänker ju att en typ liquid highlighter ska ge mycket mer glow än så. Så jag vet inte om jag använder den på fel sätt men jag får fortsätta att testa den helt enkelt. Jag älskar deras den här. Diamond Bomb is there in how many carats. Alltså den här är så goldsy. Jättefin att ha på ögonlocken. Eller hur? Nej men den här är superfin. 2 Fenty Beauty-produkter till. Det är rosen. Jag tror jag har ett tredje rosen här i någonstans. Det dyker väl upp. Det här är färgen Rose Latte. Det här var för en Cool Berry. Jag vet inte. Ska jag ärligt säga varför jag köpte den här. Jag fan att jag såg den. Använde den. Alltså jag i en kall lila färg. Jag måste ju ha köpt fel. Jag är ju nästan 99,9% säker på att den jag skulle ha tagit var den orangea. För det är den jag vet att jag vill ha. Men det är den jag inte har liksom hemma. Så att jag antar att jag tog fel. Men sånt är livet. Kanske. Kanske inte. Ja, det kan ju gå. Här är det tredje rouget. Det låg precis här. Det här tycker jag är jättefint. Alltså jag älskar det. Jag vet inte varför det där alltid vill fly ifrån mig. Det ser väldigt skrämmande ut i alla fall. Men på huden så blir det liksom lite så koralligt nästan bara. Jag tänker väl att jag betar av Fenty Beauty lite snabbt. Och jag köpte 2 stycken ögonskuggspaletter. Och som ni ser kan man sätta ihop dem. Vilket jag tyckte var jättesmidigt. Det där är den som heter Cool Neutrals. Kanske är den här jag ska ha min Cool Berry Rouge till. Yes. Jag tycker den var superfin. Jag älskar typ den där typen av färger. Jag gillar den där, jag gillar den där. Och den andra sidan är Warm eller typ Neutral Neutrals. Det är nummer 1 och nummer 2 i alla fall. Om ni är intresserade, länken nedanför. Men jag har testat den här. Formeln är jättebra. Älskar den där. Alltså är inte det där typ latte makeup färg så vet jag inte vad. Jättenice formula. Ni får se looken jag gjorde med dem när den videon kommer. En primer köpte jag också och jag valde den som är hydrating primer. Den här kommer jag inte riktigt ihåg vad jag tyckte om. Men jag har fan att jag tyckte att den var väldigt bra. Jo men den här var väldigt bra. Den är typ som en geléformula. Jag var lite rädd att den skulle vara mer silikonbaserad i och med att den hette soft silk. Och det kändes lite sådär smoothing silikon. Men nej, det är den inte. Den är mer som en gelé. Och jag tycker det är fantastiskt. Den ger massa fukt. Den känns liksom krämig på huden. Så att jag skulle nästan kunna tänka mig att lägga den här istället för en dagkräm. Jag tyckte att den gjorde att makeupen höll väldigt, väldigt bra. Ingenting att klaga på där. Den var fantastisk. Puder och puder. Och puder. Det här är 3 stycken olika puder. Bland annat ett Fenty Beauty. Det här är Pro Filter Instant Retouch Setting Powder i färgen Bara nummer 02. Och det här är ett löst puder. Gold Sit As If. Och det blir liksom lite gult. Jag antar att det är därför det heter smör.
No shit, Sherlock. Det gör verkligen att porerna bara slätas ut, de försvinner på typ ett kick. Nej men huden ser flawless ut. Spontant så tänker jag att det är lite såhär sensai över det. Att de är lite lika. Jag vet inte. I alla fall, jag tänker att vi går vidare. Bobbi Browns Vitamin Enriched Pressed Powder. I färgen Neutral. Det här är Vitamin B5 Tone Refining Finishing Powder. Det här är jag så jäkla taggad på att testa. Det är fantastiskt fint. Wow, för den här dosan. Ja, nej, jag känner mig bara så bortskämd och lyxig när jag ser på den här. Den här känns när jag kollar på den som att den ska vara lite mörk för mig. Men det fanns lite lustiga färger om jag ska vara ärlig. Här är den. Om jag lägger den på armen så smälter den in. Fast jag vet inte, jag brukar alltid ha ljusare foundation i nylla. Det där var liksom den färgen som kändes ljusast. Ja, jag får dubbelkolla i alla fall. Är den fantastisk så får jag väl kanske investera. Men vi ska försöka att inte göra det, tänker jag. Det här är ett puder. Kommer ni ihåg att jag köpte det här rosa pudret? Det här är Laura Mercier's Translucent Loose Setting Powder Light Catcher. Det här är färgen Celestial Light. Jag visste ju inte att det fanns ett ljusare än rosa. Jag är typ lite nervös över att öppna den och se färgen. Därför att är det här också jättemörkt, då kommer jag ju typ gråta. Nej. Det ser typ jättemörkt ut i den här. Men tjejen på bilden var jätteljus. Och när jag typ tar det på fingret så blir det nästan vitt. Jag vet inte vad det här är för. Ser ni? Det har helt smält in. Men gud. Det känns som att det här kommer vara en keeper. Ah, nu blev jag jättetaggad. Nu blev jag super taggad. Jag har verkligen speedat på. Det är två bronzerprodukter. Sen är det lite hudvård. Och sen är det bara läppar kvar. Vi börjar med Linda Hallberg. Oj, Linda Hallberg eller LH Cosmetics. Jag vet inte om de har bytt namn kanske. Deras nya Infinity Bronzer Luminous. I färgen... Luminous, okej. Det är den mörkaste. Jag har testat den här. Så jag vet att den funkar. Men ni ser ju, om man verkligen fläskar på så blir färgen ganska maffig. Det här är liksom det jag hade på fingret. Den är lätt utblandad och den blir jättefin på. Det blir den här terrakottiga, fantastiska bronzerfärgen som jag verkligen gillar. Jag tror nästan att jag ska i framtiden någon gång köpa en ljusare och testa. Nej, det här är färgen Forever. Sorry. Så det är inte så att jag verkligen måste ha en ljusare. Så är det absolut inte. Men det hade varit kul att testa. För jag gillar verkligen formulan. Sen har jag en produkt här som jag inte har testat. Det är från KVD. Deras Liquid Gel Contour. Och det är för en Fair Cool. För mig att det var den här jag testade. Jag blir lite osäker på om det faktiskt var mediumfärgen jag testade. Nej men okej. Jag tror den här kan vara ganska bra. Jag tyckte inte att den var cool. Alltså den kanske är lite mer rosa i undertonen. Den är ju liksom inte gulvarm. Men den är inte kall som är grå. Och det jag verkligen gillar med den här, som jag tror kan göra en riktig jäkla skillnad i kontor för mig, det är, kolla, jag har blandat ut den. Den blir som gelé. Oh, jag tror inte jag kan förklara mycket nog hur mycket jag älskar geléformlat. Det känns så jäkla nice på huden. Och det blir sån himla naturlig finish. Man kan verkligen fake it till you make it med geléformula. Den enda typen av ögonprodukt jag har köpt är en ögonpenna från MAC & Eyecall i färgen Costa Rica. Jag kände bara att nej, nu jävlar är det dags att jag ska få testa den här fantastiska Costa Rica-färgen som är, alltså den är så fin. Den är också lite såhär röd choklad rostbrun. Nej, alltså jag svimmar när jag ser den här färgen. Den är så fantastisk. Den ser jag verkligen fram emot att få använda. Däremot hittade jag bland annat den här som låg typ gömd någonstans. 18W Natural Wonder från Morphe. Alltså hur fin. Så jag tänker att jag ska använda de här lite under loppets gång och testa där jag har hemma. För att det är många paletter som jag inte använt överhuvudtaget. De bara ligger typ. Och sen var den här No Silent Nights. Den här tyckte jag också var grymt fin. Alltså jag... Oh, när jag såg dem så var det bara wow, varför har jag inte använt de här? Den här har allt. Alltså den här har verkligen allt. Men de där två paletterna, har ni inte spannat in dem så tycker jag verkligen att ni ska göra det. Jag tänker att vi drar igenom lite hudvård i nersa läppprodukter. Jag har för det första, som inte är hudvård, det är hårvård. Det är
mitt nya favoritmärke. Professional Sebastian. Alltså förlåt, men låter inte det som en riktig så här, ett riktigt tunt märke. Jag har inga bra vibrationer till just Professional Sebastian. Nu har jag det dock då, såklart. Den här luktar så fantastiskt gott. Så att, nej, mitt hår. Mitt hår. Och det finns shampoo, det finns balsam, det finns en sprayolja så att man slipper kladda med fingrarna. Och den här är ett dark oil. Och jag gick faktiskt in och frågade en frisör typ, hej, jag har blekt lite slingor och jag tycker att det är lite torrt. Vad ska jag ha? Och då visade hon den där. Hon sa att man behöver bara använda pyttelite. Så jag använder typ 1 till 1 1/4 dels pump typ. Är någonting med den här, jag undrar vad den luktar. Jag hade velat ha det här som en parfym. Mörk, så här lite träig. Lite söt, alltså inte vaniljigt. Alltså det är nästan så att den här röker, fast ändå inte. Den luktar fruktansvärt gott. Den här är fantastiska. Bella har suttit och dragit och bitit på den här. Jag har typ gjort av med, jag gör av med väldigt många såna här. Det här är 2-in-1 gel for eyebrows and edges. Och jag använder den här till håret. Jag har ju ganska mycket flyaways. Så när jag har den här typen av frisyr så bara brukar jag ta ner dem. Och ofta så kör jag den tofsen. Och då vill jag liksom slicka bak allting. Och då har jag den. Alltså den är skitbra, det är som en mascara. Och det finns 2 olika sidor. En med längre strån som ni ser där uppe och en med kortare strån. Och den kostar inte många kronor, men den gör så skillnad. Hår ser verkligen så mycket mer genomtänkt ut. Jag har testat en ny brun utan sol på senaste. Den här är asbra. Det är typ den, nej, det här är den första brun utan solen som torkar in på. Alltså jag ska vänta ner sig i 5 minuter. Om ens det, den torkar liksom in nästan direkt. Och det på ett bra sätt, den blir inte blöt. Så man känner inte att man är kladdig när man har kläder på sig. Det här är en One Hour Express Self Tanning Foam. Det är alltså ett skum och den är från Bondi Sands. Jag brukar ha på den mer än en timme. Jag har på den typ ett dygn och sen duschar jag. För att då tycker jag att den sitter bättre och då håller den i en vecka. Och det jag har märkt är att den här inte blir ful när den går bort. Vilket jag verkligen uppskattar. Men det som är det bästa, det är att när den går bort så behöver man typ inte skrubba bort den. Det är bara som att den vipsar borta på en vecka. Jag kan lägga på ny utan att hålla på och krångla. Och den här föreslår inte att man ska skrubba innan och man ska inte återfukta. Det är typ de första som har nailat preppen, tycker jag personligen. En annan lite bruntan solgrejsprodukt är en bodysås ifrån Fenty Beauty i färgen Honey Honey. Det är en body luminizing tint. Jag köpte den i somras, men jag har inte hunnit riktigt utforska den än. Men vi kan göra det tillsammans här. Luktar gott. Blir inte, jag har suttit med armen mot bordet här. Blir inte det här som en gelé? Jo. Det här är ungefär som Sensaien fast det är en stor flaska, den är 95 ml. Wow, det är lite skimmer i den dock. Men det kan jag leva med faktiskt. Älskade färgen, den var jättefin. Lite från Budgie, jag vet inte varför men jag fick fram att den här är slut. Jag har typ 1 eller 2 hela oöppnade. Och så beställde jag 2 till, men jag tycker verkligen att de är skitbra så det gör ingenting. Men det här är Nourishing Avocado Water Gel Cleanser. Den här har ett vårdande avokadoextrakt. Den har exfolierande BHA-syra. Och den är djuprengörande. Jag använder alltid Balmet som är till. Det ingår i samma serie. Jag har ju även kört dagkrämen. Och ögonkrämen till som jag visade er för ganska länge sedan nu. Men de är slut. Den här kör jag som en tvåstegsrengöring. Så jag kör det här Balmet först. Den löser upp all makeup. Och djuprengör, den liksom tar bort vattenfast makeup. Sen går jag in med den där. Och den är som en geléklänse, alltså typ som en vattengelé. Den är jättenice i konsistensen. De här har jag inte hunnit testa än, men det här är 2% glowy niacinamide eye patches. Retexturizing niacinamide. Den har koffein som ska puffa ner. Och sen återfuktande glycerin. Så det här är 10 stycken påsar med
2 eye patches i varje. De är gjorda från biocellulosa, de är fukt, fräschör och hjälper till att förbättra skin, hudelasticiteten, har niacinamid som jämnar ut texturen. Alltså de här verkade bara jättebra. Och de kom från Budgie så de var låg väldigt bra i pris. Jag är snart klar med hudvården så drar vi in på läpparna och sen är klara. En annan produkt, Beauty Axe nya niacinamid glass treatment. Nej. Ursäkta, niacinamid glass cream. Som sagt, nu är jag jävligt trött. Och den här jämnar ut hudtonen, den är porminimerande och minskar uppkomsten och synen av fina linjer. Det är ju som en jävla drömma. Och just att den heter glass cream, det är samma sak som water gel. Alltså typ såna grejer, det bara, jag bara sugs in som någon typ av beroende, jag vet inte varför. Den här är parfymfri, vegansk och dermatologiskt testad. Den har en gelé-lik textur. Jag tänker att nu som sagt är klockan så mycket så jag öppnar inte den här utan jag visar er texturen och formulan och pratar lite mer om den i en video istället. Jag fick ett pressutskick ifrån Bioline och jag fick ganska mycket mer produkter men jag har typ använt dem så jag vet inte riktigt vart de är. Det är bland annat Biolines, den ligger i min sminkväska här någonstans. Det är i alla fall ett läppglans eller läppsyr, liksom lip treatment. Den är skitbra, jag kan länka den här nedanför. Den kommer i 2-pack med en läppskrubb också som också var super nice. Men jag fick ut de där 3 ansiktskrämerna. Vi har Vita Plus Young, det är en, vad heter det, en nourishing cream. Jag vill säga återfuktande men det är inte, ni vet, nourishing. Jag skriver på skärmen här vad det betyder. Sen har vi en lugnande kräm och en mer normaliserande kräm. Och alla de här 3 är faktiskt framtagna för yngre hud. Så folk som är yngre än mig. Och jag, och säkert några år till, kan använda den här. Men den här är liksom till för en yngre hud som behöver fukt. Och näring är nourish. Liksom en djup näring i huden om man känner att den är torr, fnasig. Sen har vi en för väldigt känslig hy som skyddar epidermis och jobbar med att lugna huden. Om man får typ någon reaktion eller sådär så är den rosa. Och sen har jag för mig att den här var en typ med geléformula som går in snabbt i huden. Och hjälper till att matta ner huden, just det. Den här är perfekt för kombinerad hud eller om man har typ lite aknebenägen hud. Så de 3 från Bioline är jag faktiskt väldigt taggad på att testa. Jag gillar Bioline. Jag har kört deras CC Cream, den ligger också här någonstans. Som är skitbra, alltså riktig goldsyn. Jag har även den här och det här är Odynamisand ifrån Clarins Aroma. Alltså det här var en doft när en av mina kollegor spejade när jag precis började jobba i butik. Alltså jag trodde jag skulle spy. Jag tyckte att den luktade så jäkla vidrigt. Men det är någonting med den här. Desto mer du rubbar in den i huden, desto mer citron luktar den. Alltså jag tycker att den här luktar så fantastiskt. Det är någonting med den. Jag ska ärligt säga att har man rökt och sprayar den här. Alltså du vet, jag får såna flashbacks. Nu uppmanar jag inte till rökning på något sätt. För jag röker inte själv. Det är typ 13 år sedan jag slutade. Det här är en bakteriedödande spray. Så den här köpte jag istället för att hålla på och gå och alkogälla hela tiden. Så nu alkogällar jag, men jag kör den här också. Den här vet jag att det var någon utbildare på Clarins så att man kunde spraya ner skorna om de luktade illa. För de var bakteriedödande. Den är lite kryddig. Men den är så fräsch. Alltså, jag tycker bara att den luktar så jävla gott. Det sista jag har när det kommer till hud och sådär. Det är en ny parfym. Juliette Has a Gun har kommit in på Kicks. Och jag har ju den som heter Not a Perfume. Ville testa den som heter Vanilla Vibes. Jag kan säga att jag har tjuvsprutat den här. Det här är alltså typ en av de godaste vaniljdofterna jag har känt. Billie Eilish är också väldigt, väldigt god. Jag kan tänka mig att den här tillsammans med typ Hatay hade varit fantastisk. Den här tillsammans med nya Billie Eilish som luktade väldigt mycket rök och gott och träigt. Den hade varit fantastisk. Men ja, gillar du vaniljdoft? Den här är inte tung. Den här är liksom god vanilj som är fräsch och inte huvudvärkig. Så skulle jag beskriva den. Jättebra. Den är väldigt sensuell. Den är väldigt feminin. Men ändå aningen lättare. Det här är mer sensuellt och typ
dog appropriate skulle jag säga. Blandar man den med en tyngre doft så blir den mer nattlig. Okej, vi lämnar det där och går in på läppprodukter. Jag har köpt lite kit. Så här typ, den här blir jag tillsammans med den här. Första kitet är Out and Pout från Morphe. Det här är deras Fiery Red. Det här är tre produkter i. Jag kommer inte ta upp dem. Men det är tre produkter. Det är läpppenna, gloss och läppstift. Så de används tillsammans. Jag har typ två stycken av de här sedan innan. Jag tycker de är jättebra. Och det är skitbra pris för tre produkter. Och du kan använda dem både tillsammans och separat såklart. Det senaste kitet jag såg, alltså typ såhär läpppenna tillsammans med en läppprodukt, det var MAC Satin Lipstick i färgen Cherish och sen Bobbi Browns läpppenna i färgen Coco. Det här, jag såg en tjej göra en så fin läpplook med den här kombon. Det här är, alltså nu snackar vi att det här är 90-tals läppar alltihop. Bara så ni vet, alltså gillar ni inte det så kanske ni inte gillar de här produkterna. Men de här två tillsammans. Wow. Sen har vi en kombo tillsammans med ett Fenty-läppstift som dessvärre ligger i min väska. Men jag såg en tjej använda de här två läpppennorna tillsammans. Hon outlinade läppen med Cool Brown från Anastasia och fyllde i läppen med Hazelnut Tea ifrån Laura Mercier. Alltså det var typ den perfekta så här spicy latte färgen. Oj, nej men gud. Cherish och den där var ganska lika. Den där och Max Cherish skulle vara sjukt snygga att ha tillsammans. De går i samma toner. Så de, och sen är typ Fenty Beauty läppstiftet en nyans ljusare. Oh, det blir så fint tillsammans. Alltså serimma typ. Jag har det i en video med. De här har kommit in till Kixan. Och det här är ett value set ifrån Anastasia. Med två lip luster duo i färgerna Guava och Deep Taupe. Så här ser de ut. Jag tycker att bilden på hemsidan är väldigt missvisande. För där ser de typ lite beige och grå ut nästan. Men de är aningen varmare IRL liksom. Så att, men jättefin kombo. Jag har testat dem. Svinnajsiga läppglans. Och jag har färgen Taupe Beige från Anastasia. Där är den. Den hade också varit sjuklig tillsammans med de andra. Och massvis av beige läppglans. Vi har This is Milky Gloss i färgen Milk and Honey från NYX. Luktar jättegott, superfin över. Nu ser inte jag riktigt om ni ser hur den ser ut. Vi har ett nytt drip gloss ifrån Morphe i färgen Drenched. Nej, ursäkta, Naked Dip heter det visst. Där. Alltså jag måste ju säga att jag har nailat att inte köpa liknande färger än så länge. Det här är färgen Spite ifrån MAC. Det är deras lip glass. Den här har mer silver glitter i sig. Nej men okej, den var inte alls lik. Den är ju väldigt täckande i pigmenten. Jag går vidare här på allt beige tänker jag innan jag dyker in på det andra. Sen har vi Buxoms nya. Det här är deras Collagen Infused Lip Serum. Älskar. Den här plumpar som satan. Jättefin färg. Lite skörare. Lite så varmare. Också lite nästan lite latte makeup läppprodukt. Linda Hallberg, ett fantastick i färgen Sunstone. Den här köpte jag nog i somras. Tyckte den var jättefin. Jag var verkligen ute efter någon, alltså exakt den här färgen. De var de enda som hade den. Men den kan jag använda nu också. Det är bara att lägga i mitten av en lite mörkare läpp. Det här tänker jag inte öppna i och med att det här är MAC Jet. Det här ska liksom reagera med pH-värdet antar jag. Det blir svart men det blir rosa på läppen. Eller vet inte om ni ser typ lite så här måvigt. Jag tycker den var jättefin. De här läppglansen är från Beauty Act och det är en Hydra Oil Lip Care i färgen Pink Touch. Alltså typ världens dupe på Diors läppolja. Någon? Ja. Och Clarins läppolja. Den här är inte ens en tredjedel av deras pris.
Sen har vi även de där två. Jag vet inte om Beauty Act ska göra om vissa produkter. För jag har inte sett att de här har funnits inne i butik i alla fall på ett tag. Det här är i alla fall mina favoriter. Det är Gloss & Plump Lip Work. Och det är färgerna Keep It Neutral och Berry Light. Ser ut så där. Det är också liksom beige. De blir väldigt genomskinliga med bara en hint tint. Jag tycker de är jättebra så jag blir superledsen om de ska utgå redan. Jag tänker att vi drar in på Fenty Beautys Gloss Bomb Eyes. Den där bränner bort allt man har i kroppen. Jättenice tycker jag. Jag älskar ju plampen. Det är ungefär som det jag har på läppen nu. Jätteplampigt. Nu börjar vi komma ner här, äntligen. Jag har två stycken läpppennor. Det är Ambitious Statement ifrån NYX, deras Lang Loud. De är jättebra. Och sen är det Boxom i färgen Savvy Sienna. Ser ut sådär. Orkar inte swatcha om för jag har handen full här. Ett Fenty Beauty läppstift. Jag har ett till där uppe, men det här hör ni. Det här är färgen Danger Dancer nummer 16. Gud vad det plampar. Jag har inte hunnit testa det än, men jag gillade formulan på andra. Jag gillar förpackningen och att man kan byta ut. Sen var jag ju tvungen att köpa The MVP. Det här är också jättefin förpackning. Har inte testat. Det är deras Fenty Icon Velvet Liquid Lipstick. Och det var väl det här som hon hade på sig på MVP. Alltså, det här är en klassisk röd, jag tror jag svimmar. Den är mörkare på min hand än vad jag ser den i viewfindern. En nyansmörkare kanske. Jättefin, ganska neutral röd ändå. Lite svalare kanske i undertonen. Sen har vi två stycken liquid lipstick från Beauty Act. Det är deras Cookies and Cream och Vivid Cream. Jag har de flesta av dem här för att jag tycker att de är sjukt bra. Så det där var de färgerna jag köpte nu. Och det var mest för att blanda ut lite för att få lite andra undertoner och sådär. Sen det sista, den absolut sista produkten. Det är en Clinique Pop Lip Color and Primer i färgen 06 Poppy Pop. Jag hade glömt att jag hade köpt det här läppstiftet i somras. Och var supertaggad på det. Och så la jag ner det i en liten låda. Och så försvann det typ. Det här är väl typ den ultimata sommarfärgen eller? Så här vatten, melon, röd, korall, rosa. Är den här jättefin? Jag kommer faktiskt använda den nu i hösten med. För att jag tycker att den är så extremt fin. Jag kommer komma undan med den med lite rödare läpppenna tänker jag. Åh gud, jag är så trött på mig själv. Jag är trött på att sitta här. Jag sitter där en timme och 13 minuter. Och jag tror inte att jag kommer kutta ner den här videon speciellt mycket. Jag kommer få ha världens längsta video. Men jag tänker att det här är väl förhoppningsvis det sista havlet som ni ser hos mig på ett tag. Med tanke på alla grejer och ni kan se fram emot väldigt trevliga videos med bra produkter. Jag har väldigt mycket foundations att testa, jag har mycket lösfransar, primers, puder, svin mycket läppprodukter och läppkombos som jag bara såhär, ni vet, vill sätta tänderna i och bara använda nu. Min Apple Watch säger åt mig att stanna upp en stund. Klockan är 9:55 så jag tänker att jag avrundar här. Och tackar för att ni har orkat sitta och kolla på den här videon med mig. Jag hoppas verkligen att ni har gillat den och gör ni det. Så glöm inte ge en tumme upp. Glöm inte prenumerera på min kanal. Är det så att du vill spana in några av produkterna så länkar jag allting i ordningen som jag visade i informationsrutan. Jag hoppas verkligen att ni får världens bästa dag eller kväll. Eller natt eller morgon eller när ni investerar. Ha det bra. Hejdå!